Ja, hejsan igen. Hjärtligt välkomna tillbaka till Lennart och valupptakten inför valet 2018. Som jag förmodade, som känslan fanns inom mig, så ja, blev det väl att Google och YouTube och PK-eliten och PK-politiken och PK-eliten och PK-korrekt och vänsterfalangen och Socialdemokraterna framförallt gjorde allt i sin makt att plocka bort den här filmen på 1 timme och 45 minuter, del 1, som Sverigedemokraterna har gjort om Socialdemokraternas otroligt mörka historia. Och jag kan ju säga, och sen, förlåt mig, att Stefan Löfven är en tvättäkta psykopat. Det syns i hans ögon. Den mannen har absolut ingen empati för något levande väsen på jorden. Därför kan jag ju inte bli statsminister. Jag är ju inte psykopat. Jag hade ju blivit så fruktansvärt sårad inom mig att jag hade misslyckats så fundamentalt med de här skogsbränderna. Alltså jag har medmänsklighet, jag har ömhet, jag har empati. Jag kan fälla en tår, många tårar, jag kan gråta. Stefan Löfven är en fullständigt tvättäkta nazist. Han gick med i partiet 1970 där vi fortfarande hade tvångssteriliseringar. Han är så full av lögn. Han är så full av lögn. Från det första ordet han säger till det sista. En käbbelmakare. En fullständigt obildad man. Så jag har inte ett enda uns över som jag ens kan lägga på min lillfingers topp. Mitt i fingeravtrycket. Likadant gäller det Wallström. Också en hel psykopat. De är döda i ögonen båda två. Fullständigt döda i ögonen. Jag hoppas att Sverigedemokraterna lägger ut den här på Daily Motion. För att det var också så att den här filmen om romerna nere i Rumänien, den blev också raderad från YouTube, men den ligger på Daily Motion. Där det handlar om hur romerna, eller jag som kallar dem för zigenare, bara fördärvar allting. Bara fördärvar allting. Jag pratade om min syster som jag har. Jag har faktiskt bara en syster. Jag har bara ett syskon. Bor nere på Puerto Banús. Där är det väl också problem. Och Spanien är chockade över den här massiva mörka tsunamin som kommer nu i snabba gummibåtar. För oss, för ett bra val, för ett riktigt bra val, nu måste vi radera ut. För sätter man sin röst på Socialdemokraterna, Centern, Moderaterna, Folkpartiet, Miljöpartiet, FI, Vänstern, så är det detsamma som att man accepterar islam och att man accepterar nazisterna. För någon större nazist än Per Albin Hansson och Tage Erlander som svenskar har jag aldrig sett. Fruktansvärda människor. Och Socialdemokraterna har gjort såna otroligt grymma övergrepp mot svenska mänskligheten. Och det gör de fortfarande. De importerar islam. Och islam har då muslimska brödraskapet som i direkt anknytning har blivit upplärda av nazisterna hur man tar hand om människor. Och den åsikten islam, den betyder bara döden. Ingenting annat. För oss, ett bra val. Ni ser jag har skjorta på mig idag. Det är helg för mig. Jag ska till Strängnäs och köra motorcykel. Jag ska ha roligt till 1000 med mina jämlikar. För ett bra val. Nu kör vi på. Hej då.
lite mer än en månad kvar till valet. Och vi vinner detta. Eller hur? Vi får tillbaka vårt underbara, vackra, fantastiska Sverige. Och vi ska börja rensa ut sen. Riktigt ordentligt. Det blir den stora kvasten vi ska sopa med. Ha det gott! Tack för att ni följer. Tack för att ni kommenterar. Ni är bäst i test. Hej!